fan ska vi säga här? Nå ser någonting här, sa han. Banken, den är stängd tror jag. Ska vi säga frågan. Hallå, är banken stängd så vet jag. Ja, den är stängd sen länge den. Har du stängt banken? Ja, du, och fan. Jag stängde den. Det är du som har behövt stängt banken. Här ska du kan öppna banken, du har pengar nog du. Ja, det finns pengar. Ja, han ska sätta in pengar. Hur ska han göra det? Ska du lämna ut det? Han kan ta pengar. Ja. Vad gör du ellers när du kan ha pengar med dig? Jag reser. Du reser, ja. Det är klart. Var reser du hen då? Kreta. Var på hen? Kreta. Grekland. Vad tid åker du dit då? Va? Jag kom därifrån. Aha, där ser du. Har du varit på Kreta då? Ja. Vänta, Karl, vänta. Kreta. Nej. Vänta, ska vi se. Jag har aldrig varit där. Nej, ska vi se. Det är någonting vi vill ha här. Ska vi se vad som tjänar den. Ge en liten järnland på den här brödet. Så får jag fred. Eller filmar mest järnbröd. Kasta den på luften. Kasta den på luften. Kasta den på luften. Hela? Ja. Ja. Kasta den. Jag tar den. Jag bara tar den. Jag leker med den. Ta den. Ta den. Ta den. Ja. Det är show. Det är show, så. Bröd, så. Har du haft hund förr, du? Ja. Du kan ju det. Några stycken, men... Men vad då? Har du betat det, kanske? Har du betat det? Nej, det har du. Du är väl tveksam, då? Vad tror du? Har du betat det? Nej. De betar dem inte. De biter inte om dem. Finns det hundar på Kreta? Nej, katter. Ingen hundar nu? Jo, det fanns. Äter du hundar där? I bergen. Äter du hundar, kanske? Va? Spiser du hundar på Kreta? Nej, det tror jag inte. Det fanns på bergen, sa du? Ja, de kanske gör det, de gamla grekerna. Ja, det har jag tänkt, ja, det är fan. Ja, sa du. Så vad ska vi göra med han där i det brås han bor på Kreta? Ska du åka dit då? Ja, kanske. Han tar hand om mina pengar. Ja, det förstår jag. Ja. Har du varit på triathlon idag och sprungen? Var det med sprang triathlon? Nej. Jag tyckte att jag inte kände igen det här du var med. Var det inte? Nej. Var det inte han? Han springer bara Karlstad stadslopp. Ja, det var bättre kanske. Ja, det var bättre. Var det med igår han? Var det med igår kanske? Det var 2001 tror jag. Hur gick det då? Ja, jag kom ju inte bland de första, men... ja, men kom jag sist i alla fall? Ja, det kan man säga. Ja, men vet du vad? Du skrattar du. En timme. Det har ingen betydning. En timme. De som kommer sist, vet du vad det är? De tränar mest i hela världen. De beundrar faktiskt mest. Ja. Ja, för de skryter inte. De går inte runt och skryter. De tränar upp. Men nästa gång han är med så vinner han. Ja. Visst han vill, ja? Jag hoppas inte. Det blir inget mer. Det har bara varit... Ja, det ska du fan inte säga. Jag vet inte. Ja, nu ska du säga. Nästa år så vinner han. Jag tror det. Förbannade på att du ska vinna och slå alla samman. Ja, det hade ju varit roligt då. Ja, säg det. Lycka till. Vad heter du? Men jag är Leif. Thomas. Tom, vad heter du? Perra. Ja, det är Perra, ja. Men vinner dem, man. Du, men ingen män. Han vinner, kan. Han ska vinna. Ja. Och sen ska han till Kreta springa. Ja. Vi säger det. Perra. Det blir bra. Tack.